Hallå där, välkommen till Aktieanalytiken. Jag tänkte jag skulle ge min syn på Humana-aktien. Humana fick ju idag genom förvaltningsrätten sin vilja igenom. Det vill säga att de fick behålla sitt tillstånd som IVO drog in, Inspektionen för vård och omsorg. Drog in det tillståndet i sist januari tror jag det var. Nu är vi på den 21 juni. Och idag så meddelar då förvaltningsrätten att de får behålla sitt tillstånd. Och vad innebär då detta? Ja, de får ju behålla den verksamheten som var under lupp här så att säga. Det var knappt halva Humana som det handlade om. Alltså inte hela Humana. Det var en del av Humana som det här tillståndet, det aktuella tillståndet handlar om. De vann alltså i förvaltningsrätten och nu är det frågan om IVO kommer att överklaga till kammarrätten. Så kan de göra inom 3 veckor. Det återstår att se. Jag kommer ge min syn på hur jag ser på Humana utifrån att det som nu skedde idag, det vill säga att Humana vann i förvaltningsrätten, att det beslutet står fast. Även om då IVO är överklagat till kammarrätten så utgår jag från i det här läget att Humana även kommer vinna i kammarrätten. Det ser jag som det mest troliga och det är utifrån det som jag nu tänker prata om Humana. Gjorde en fin delningsrapport för första kvartalet, förbättrade både omsättning och resultat steg. Jag tror det var att omsättningen steg med 13% om jag inte kommer ihåg fel. Resultatet med 30%, justerade resultatet 30% upp. Förra året så gjorde Humana en vinst på 210 miljoner kronor efter skatt. Och åren dessförinnan så har det legat mellan 200 och 275 miljoner kan man säga i resultat. En stabil resultatnivå alltså. Omsättningen har dock successivt stigit lite grann och kommer i år att uppgå till runt 10 miljarder. Förra året var den 9,2 miljarder. Så de uppvisar en helt okej tillväxt för den här typen av bolag som verkar då inom personlig assistans, hemtjänst, äldreomsorg, individ- och familjeomsorg och så vidare. Baserat på vad de har presterat för resultat tidigare år och den delårsrapporten för första kvartalet i år då, som visade på en förbättring. De pratar i delårsrapporten också om att delar av Humana visar allt bättre resultat. Så har jag en hyfsat positiv utvecklingssyn på vad Humana kommer tänkas prestera för resultat i år då, 2023. Om jag skulle göra en väldigt försiktig bedömning av resultatet så skulle jag komma fram till att alltså att den här förbättringen som vi såg i första kvartalet att den egentligen inte kommer bestå utan att det sker inga förbättringar under året i stort sett utan den ligger kvar ungefär på samma nivå som förra året och då hamnar ju resultatet på runt 200 miljoner. Jag bedömer dock inte det som särskilt sannolikt. Allting tyder, både omsättningen har ju stigit och resultatet har stigit i första kvartalet här. Så det talar ju mer åt att resultatet blir bättre. Men bara för att göra någon slags jämförelse här. Så är ett väldigt försiktigt antagande 200 miljoner kronor. Nu gör jag de här resultatprognoserna exklusive de här jämförelsestörande posterna som uppstår på grund av den här rättsprocessen. Humana uppgav idag att de uppgår till ungefär 30 miljoner kronor i extra kostnader, alltså konsultkostnader och sådär i samband med hela den här processen. Skulle det bli en process i kammarrätten så kan det ju tillkomma ytterligare några miljoner, men det är ingenting som egentligen förändrar helhetsbilden av Humana. Det är ju kostnader som endast kommer komma i år. Det är liksom ingenting som kommer sen därefter. Men jag tar ändå exklusive det. Humana förresten har också tappat en del kunder under den här restprocessen, men rent resultatmässigt så handlar det om några enstaka miljoner kronor. Det är alltså inte någonting som förändrar bilden i det stora hela heller.
Så att det är inget stort kundtapp ur ett rent ekonomiskt perspektiv. Ja, de har ju dessutom fått kunder, nya kunder, under den här perioden också. Så att det är liksom inte någonting som man behöver dra några stora växlar på. 200 miljoner kronor är försiktigt antagande i år. Företaget just nu är värderat till efter dagens kursuppgång ska jag säga, för att kursen har ju gått upp ordentligt idag på det här positiva beskedet. Den är upp med nästan 50% i talandets stund. Står ju runt 24 kronor per aktie. Det innebär ett börsvärde totalt för Humana på 1,2 miljarder. Och med ett försiktigt antagande då 200 miljoner kronor i årsvinst i år, det vill säga i nivå med förra året, så skulle det innebära ett P/E-tal på 6, det vill säga 1,2 miljarder dividerat med resultatet för året, 200 miljoner. Då får vi 6 i P/E-tal. Detta är dock ett resultat som jag inte tror kommer bli. Jag tror det kommer bli bättre än så. Jag tror det kommer bli upp mot 300 miljoner i år. Med tanke på den fina utvecklingen som nu sker i Humana. Exklusive då de här jämförelsestörande posterna. Med ett resultat på 300 miljoner så blir P/E-talet 4. Då är det 1,2 miljarder dividerat med 400 miljoner. Ett P/E-tal på, eller dividerat på 300 miljoner menar jag. P/E-tal på 4. Så i intervallet P/E-talsmässigt då, mellan 4 och 6 beroende på om man räknar med ett försiktigt antagande eller ett mer, lite mer optimistiskt men ändå mer troligt antagande som jag ser det. P/E-tal alltså på 4 till 6. Mest sannolikt 4 till 5 skulle jag vilja påstå. Eftersom jag inte tror att det blir så lågt resultat som 200 miljoner alltså. Om vi då räknar för skojs skull. På nästa år, 2024, det är trots allt bara ett halvår bort. Vad skulle det då kunna hända? Ja, fortsätter förbättringen inom Humana, för det är inga stora, det är inga höga marginaler vi snackar om här alltså. Det är typ 2-3% i vinstmarginal efter skatt. Så det finns resultatförbättringar att göra alltså. Det skulle inte vara helt omöjligt att Humana skulle kunna prestera ett resultat nästa år på någonstans mellan 350 och 400 miljoner. Det ligger i nivå med deras marginaler för ett år sedan eller två. Tänk mig att det blir högre omsättning ytterligare då, så att säga, under 2024. Så återgår de till gamla marginaler som de hade under 2020-2021, vilket inte skulle vara helt omöjligt, tycker jag. Så skulle resultatet kunna bli 350-400 miljoner. Då snackar vi liksom ett P/E-tal som kryper ner mot 3. Så att, ja, man skulle kunna säga P/E-tal för detta året, 2023, på mellan 4 och 6 då. Medan ett P/E-tal för nästa år på någonstans mellan 3 och 4. Oavsett vilket man tittar på så är det väldigt lågt. Det är oerhört lågt. Och hur sannolikt är det då att det kan bli på det här sättet? Ja, jag skulle bedöma det som väldigt sannolikt. Humana är på rätt spår, definitivt. Annars hade de inte kunnat leverera ett sådant resultat de gjorde under första kvartalet. Och även slutet förra året var också bra. Så, ja, alltså ett P/E-tal som ligger och skvalpar runt, ja, mellan 3 och 5 då. Beroende på om vi tittar på detta året eller nästa år. Det är liksom toklågt skulle jag vilja säga. Under förutsättning då att Humana inte förlorar i någon kommande, eventuell kommande rättsprocess, det som de nu vann idag alltså. Om nu IVO överklagar till kammarrätten, förutsatt att Humana då vinner även den instansen. Vilket jag bedömer som sannolikt eftersom förvaltningsrätten nu har tydligt deklarerat att Humana hade rätt, så att säga, att behålla sitt tillstånd. Så det bedömer jag som sannolikt att det blir ett sådant utfall där också. Så, men ändå, man får ändå ha med det liksom i beräkningen att det skulle ju kunna bli ett negativt resultat. Men om vi nu utgår ifrån att det inte blir det, så är Humanas värdering oerhört låg just nu.
Vad skulle jag vilja säga om detta? Under förutsättning då som sagt att det inte blir något strul med kommande eventuella rättsprocesser, så skulle jag vilja påstå att Humanas aktiekurs ska upp till minst det dubbla inom 1 till 2 år. Det skulle i så fall innebära en värdering på typ 2,4 miljarder istället för de 1,2 nu. Och gör de en vinst på säg 300 miljoner, oavsett om det blir i år eller nästa år, så är det alltså ett P/E-tal i så fall på 8. Och det är en mer rimlig värdering av Humana. I ett positivt börsklimat skulle det kunna värderas högre än så, men om vi säger någon slags hyfsat neutralt börsklimat. Och resultatet skulle ju alltså kunna bli bättre än så. Det skulle kunna klättra upp mot 400 miljoner och då har vi i så fall ett P/E-tal på 6. Med en fördubblad kurs alltså. Så att minst en fördubblad kurs inom 1 till 2 år, det är vad jag ser framför mig under förutsättning då att det inte blir något annat utfall framöver än det som blev idag vad gäller deras tillstånd att bedriva sin verksamhet. Men det skulle alltså, aktiekursen skulle kunna gå högre än så också alltså. Den skulle kunna klättra inte bara till det dubbla utan till och med en bit mer än så. Och när jag sitter, och det är en sån otroligt låg värdering liksom i nuläget, trots att aktiekursen har gått upp med nästan 50% idag, så är det alltså en sån låg värdering, 1,2 miljarder just nu, alltså en värdering på ett P/E-tal någonstans mellan 3 och 5 beroende på hur resultatet utfaller just i år och nästa år. Alltså oerhört lågt. Jag kan inte se någonting annat under förutsättning återigen att det inte blir något annat strul med rättsprocesser framöver, eventuella sådana, än att Humanas aktiekurs ska upp ordentligt. Den var ju alltså i 40 kronor innan det här strulet började med tillståndet. Nu står den alltså i 24. Så att, men jag tycker att den är värd 50 eftersom Humana presterar bättre. De växer omsättningsmässigt. De växer även resultatmässigt. Så att 50 kronor säger jag som en så att säga första riktkurs eller målkurs eller vad man nu vill kalla det, inom 1 till 2 år. Det innebär alltså 100% upp, men jag tror att det finns utrymme för ytterligare några procent därutöver. Så efter att jag har suttit och granskat här, jag funderade på om jag skulle sälja idag när kursen gick upp nu då så mycket. Jag var väl i och för sig inte inne på att sälja hela mitt innehav på den här kursnivån, men eventuellt delar av det. Så har jag bestämt mig för att inte göra någonting alls. Jag har inte tänkt att sälja någonting alls just nu. Möjligen framöver att jag säljer något litet, en liten del av innehavet. Men så länge den här positiva vyn som jag nu har presenterat, det är ju alltså det som jag nu har kommit fram till. Och så länge den vyn består så är helt enkelt potentialen i aktien så stor. Och jag bedömer osäkerheten som väldigt liten. Jag tror inte att de kommer förlora några rättsprocesser framöver om det nu överhuvudtaget blir någon. Så därför så sitter jag kvar med de här aktierna. Nedsidan är extremt begränsad utifrån hur jag ser på saken. Uppsidan är riktigt stor. Så ja, jag behåller för närvarande alla mina aktier. Kommer inte sälja någonting alls. Som sagt, det kan bli att jag väljer att sälja senare läge, men det är i så fall mer beroende på att innehavet har blivit så stort, alltså värdet av innehavet har blivit så stort så att jag tycker att liksom, den tar för stor plats i min portfölj så att säga. Jag har ju vissa liksom, lite regler kring hur stora innehaven får vara i min portfölj. Så att av den anledningen så skulle det kunna bli aktuellt att sälja av lite. Det beror på hur kursen utvecklar sig. Stiger den ytterligare så kommer det bli aktuellt helt enkelt. Men utifrån nuvarande läge kring 24 kronor så väljer jag att behålla hela mitt innehav och se fram emot en fin kursresa inom de närmsta 1 till 2 åren som är mitt tidsperspektiv när jag placerar i aktier.
Och normalt sett så är jag ute efter att kunna se minst 50% aktietillväxt, alltså ökning av aktiekursen inom då 1 till 2 år för att jag ska känna mig liksom, för att det ska vara en aktie som jag vill äga. Nu ser jag alltså 100% och dessutom mer än så. Och detta är alltså efter dagens uppgång. Jag tycker alltså att aktien är ännu mer köpvärd idag än igår eftersom det blev ett positivt utfall. Jag tycker inte att de här 50% som aktien har gått upp nästan med just nu är tillräckligt. Jag tycker att aktien skulle gått upp betydligt mycket mer än så. Så att jag ser det som att det fortfarande finns en osäkerhet i marknaden kring det här med tillståndet och hur mycket kommer det här att drabba Humana rent kanske ryktesmässigt och så vidare. Jag ser den risken som väldigt liten. Då skulle de i så fall ha tappat betydligt fler kunder redan fram till nu under själva rättsprocessen när den pågår. De har inte tappat så mycket alls faktiskt. Och det har tillkommit nya kunder under tiden, så att jag ser det positivt, verkligen positivt på utvecklingen. Och som sagt, ganska liten risk som jag bedömer det. Det finns alltid risker, så är det. Men utifrån potentialen så... Potentialen är så stor så att jag väljer som sagt att behålla hela mitt innehav. Det ska bli väldigt intressant att fortsätta följa utvecklingen. IVO har 3 veckor på sig från idag att, så att säga, överklaga till kammarrätten, så får vi se om man gör det. Och under de 3 veckorna lär det fortsätta vara lite osäkerhet kring aktien och sådär. I mina ögon så är det inte någon större osäkerhet. Jag känner mig rätt så lugn med att om det blir fler rättsprocesser så kommer Humana vinna även dem. Efter dagens utfall då, så ser jag så på saken och bedömer alltså att aktien är ännu mer köpvärd idag än den var igår, trots dagens kraftiga uppgång. Yes! Hoppas det blev tydligt klart. Jag stannar där. Tack för visat intresse. Vill du så ses vi såklart igen. Tack för nu.